Mina damer och herrar, vi befinner oss i sydvästra Serbien. En bit Dejan, jag, hans son och två döttrar har gått över 2-3 kilometer här i skogen. Barskog. Vi har någon bonde här hålla på med sina kossor eller får vad det. Vi ska besöka den här världsberömda snart kyrkan. Som vi ser framför oss. Jelena precis går in här. Jelena, är man livad av denna? Nej man. Här är Mr. Jolle. Jättejobbigt. Trött att gå så här bit. Ja, vi har gått en bra bit här borta, ser man skogen. Alltså, det är berg och djupa dalar. Nu går vi upp till kyrkan och kollar in läget. Det här är förresten inspelat lördagen den, jag tror det är 18. Var det? Lördagen den 18 augusti år 2012. Klockan är 16:17. Ja, där har vi vatten. Jag var trest med när man var då trest. Här är vägen vi kom från. Ser klockan. Čije je voda? To nikdo neo. Ako nije naša voda, ne mora piješ. Stavi ako se zemlje. Tu se popila vodi. Malo. Koji znaš šta ima u njima? Nema ništa pravi. Pa da, ne, da. Da to naša voda? Da smo nije. E, nemoj da piješ. Ja malo pijem. Nego nešto mi biti. Ej, svinje. Ajde, vraćamo se. Nema jasno. A Dejana, nema voda tu u slavinu? Nema, da stvaram. Nema. Ajde ti. Ne mogu.